Det är så skamlöst. Det är så fruktansvärt skamlöst. Det är så otroligt ovärdigt en före detta statsminister och finansminister att inte ta ansvar på något sätt för det kaos som han själv har ställt till i det här landet. För det som han själv har orsakat, för hur man genom medveten politik i år efter år har destabiliserat vårt land, gjort vårt land till en arena för allsköns internationella konflikter, splittrat, segregerat, låtit kriminaliteten, inte minst gängkriminaliteten, utvecklas och frodas på ett sätt som saknar motstycke i vår del av världen. Och sen står Magdalena Andersson här och skyller på mig. Skyller på Richard Jomshof. Jag tycker det är skamligt, herr talman. Jag tycker det är skamligt.